Little Red Riding Hood handlar om att försöka samarbeta för att leda Rödluvan hela vägen genom skogen fram till mormors stuga innan vargen lyckas göra detsamma. Men en av spelarna kan även välja att agera varg och då försöka överlista sina motspelare. Beroende på hur hög svårighetsgrad som spelarna vill ha kan man placera ut Rödluvans spelpjäs antingen närmare mormors stuga för en lättare svårighetsgrad eller längre bort för en svårare. Varje spelpjäs befinner sig däremot alltid på samma ställe vid spelets början. Längst ner på spelplanen ligger 4 stycken nedvända spelbrickor där en av dessa visar vars mormors stuga befinner sig i den här spelomgången. Spelarna får nu turas om med att utföra varsin spelrunda. Man börjar då alltid med att vända upp det översta av de här spelkorten. Om kortet nu visar en eller flera blommor så placerar man lika många sådana här filtmarkörer ovanpå kortet. Nu får spelaren välja om man vill vända upp ytterligare ett kort eller avsluta sin tur för att få flytta Rödluvan. Vänder man upp fler kort så måste det nya kortets siffra inte överstiga antalet uppvända kort. Precis som med det första kortet ska därefter lika många filtmarkörer placeras som det finns synliga blommor. Om ett kort vänds upp och siffran här är lägre än antalet uppvända kort, då avslutas abrupt turen för spelaren som måste få kasta alla kort och därmed även de här filtmarkörerna. Vill man istället välja att stanna och avsluta sin tur, då vänder man upp alla de här filtmarkörerna. Rödluvan förflyttar sig därefter lika många steg som antalet blommor som man har hittat. Oavsett hur spelarens tur blir avslutad så ska därefter varje spelpjäs alltid flytta sig ett steg och det blir nästa spelares tur som då får ett nytt spelkort uppen framför sig och har möjligheten att besluta huruvida man vill ta nya spelkort eller avsluta sin speltur. När antingen Rödluvan eller vargen når de här spelbrickorna med frågetecken på sig så vänder man på brickan för att se vad som finns där under. En av de här brickorna visar mormors stuga och om Rödluvan är först till den här då vinner omedelbart spelarna spelet. Men om vargen skulle komma dit först då har man förlorat. Om spelarna vill så går det även att spela Little Red Riding Hood på ett lite annorlunda vis där en av spelarna agerar varg. Den här spelaren har då alla de här spelkorten på sin hand och väljer varje spelrunda ett av korten som man placerar framför sig. Den aktiva spelaren bland de som kontrollerar Rödluvan får nu välja mellan att antingen vända upp vargens kort, avsluta sin spelrunda, spela ut Rödluvans egna kort för att få vända upp alla de filtmarkörer man har hittat och därmed omedelbart gå som man ser med Rödluvan utan att behöva avsluta sin tur. Eller ska man slutligen använda egenskapen på ens karaktärskort? För i den här varianten så får varje spelare som kontrollerar Rödluvan ett sådant här karaktärskort tilldelat till sig som har olika egenskaper man kan använda. Så snart som en egenskap blir använd, då överlåts karaktären till vargen som får en helt annan egenskap att använda. Varpå karaktären då studsar tillbaka till sin spelare. Som vanligt så är det den sida som först lyckas finna mormors stuga som vinner spelet.